knappt eller? Ja, det är knappt. Ja. Halloj! Ja, men tjenare. Läget? Hej. Yngve heter jag. Douglas. Hej hej. Jo, det är bra. Vilken fin bil du har i bakgrunden här. Ja, om jag flyttar på mig så blir den ännu finare. Vad är det här för någonting? Ja, att det är en Saab, det ser väl nästan allihop. Men det är en liten speciell variant. Det är en T-sport heter den. Och den har varit tävlingsbil i princip hela sitt liv från 1965 och tills nu. Och T-sportarna, de fick de licensierade förarna köpa ut lite billigare då än de vanliga Saab-sportarna. Kunde man alltså köpa en sån här utan underredsmassa med Saab 96ans vanliga standardinredning då, för de här stolarna som satt i sporten var jättetunga och så. Och det var lite andra detaljer som skilde då. Hur kommer det sig att det blev Saab då? Ja, jag är ju född 54 och min pappa hade ju en Saab 92 A-modell, den här första då utan baklucka, en grön. Han var ingen meck eller så, utan jag kunde alla bilmodeller då, skillnaden när jag kanske var 7-8 år då. Och följde tidningar och urklipp och var ute och tittade på bilar jämt. Sen var det ju gjutet när jag skulle bli 18 då att det skulle bli Saab. Men hur länge hade du ägt den här? Ja, den köpte jag hösten 83. Och det var ett tips från en kille då som höll i Saab-registret som det hette tidigare då. Då ringde han till några stycken här runt Stockholm att nu finns det en Saab-sport till salu. Och det var inte så vanligt ens då. Jag ringde direkt och sa jag kommer att hämta honom. Tog med mig svåger Jonny då och vi störtade ju dit. Och innan jag ens hälsade på honom så betalade jag summan han ville ha. Och det var hela 1000 kronor. Oj. Ja, men den ägaren då, han gillade inte bensinförbrukningen på den. För det sitter nämligen en speciell förgasarsats på den. Så den drar 3-4 liter milen om man ska gasa på lite grann. Nej, du skojar. Ja, det är säkert. Och, så att om jag kör ut till våran motorklubb i Haninge här, då går det en kvarts tank. Så det kostar på med det här bensinkortet om man säger så, eller kontot. Det var nya flyglar, han har lagat nästan all rost. Och gett upp när han hittade mer i golvet på den. Sen så sa han det så här, ja det sitter ju ingen motor i men du kanske vill ha den här, sa han. Och så gick vi in i hans garage och där var ju en sportmotor. Och då fick jag ju nästan göra konstgjord andning på svågen där. Så det var rätt lyckat och under tiden där så ringde det flera då som hade fått tipset. Mm. Och han sa då att ja, men, den är såld. Jag hade ju redan pröjsat den då. Mm. Så att det var ju en resa i triumf därifrån då, med den här på släp. Hustrun var väl inte så imponerad om man kom hem med ännu ett lik som hon tyckte då. Men det här var ju storyn bakom allt det här. Första ägarinnan var faktiskt en tjej som körde rally, men inte med just den här. Den här hade hon sommar och körde med, ett år kanske då. Efter det så blev det en riktig rallybil. Utan den gick ungefär 100 tävlingar har jag fått reda på av andra ägaren. Här fick jag ju bild då från Christer Pettersson heter han. Som ägde den här då mellan 66 och 68. Och det är lite kul. För då hade den ju A-nummer och den har alltid gått till Stockholm den här. Där är en häftig bild liksom. Fullt ställ liksom med hjulen då. Så. Det här var då från Snösvängen 3 februari 68. Skandia-trofén. Det är väl Norrköping. Han har kört rally och de här korten fick jag av honom då. Hur många mil lägger du på en sån här? Nej, det är inte mycket nu. Jag körde ju en del tävlingar och var även kartis åt min svåger Jonny då som vi körde rally 89 och 91. Men sen körde jag själv 94 då. Efter det blev det några tävlingar till och sen har jag mest haft den på Saabklubbens träffar och ut och gasat med kompisar lite och sådär. Ska vi titta närmare på bilen då? Mm. Det här är en långnos då på Saab-språk. Och vad är skillnaden mellan en långnos och en kortnos? Ja, det är ju det att kylan flyttade sig fram som en vanlig bil så att säga, precis framför fronten då. Kortnosarna har den ju mitt i. Och det gav ju sämre kylning, men det är därför den har lite bulligare nos. Långnosarna då fanns ju mellan 65 och 68 i det här utseendet då. Och sen 69 så blev det ju avlånga lysen då i fram. Och det var ju då V4 var ju sin bästa period kan man säga. Mm. Men det här finns ju både med V4 och tvåtakt då. Och 65 var det ju bara tvåtakt och 66 då började ju V4 droppa in på slutet där. Och 67 kan man säga var det väl rena V4 bara. Men gjordes tvåtaktar också. Och även 68 gjorde man några stycken. Men det var ju ingen marknad för en tvåtakt då när V4 blev en sån succé. Japp, ska vi titta i motorrummet då? Ja, det tycker jag.
Det är inte mycket att skryta över för att... En dum fråga här först bara. Varför har man rem på motorhuven? Det är ju som en rallybil då. När man är ute och hoppar och studsar i skogen så är det inte så kul om den åker upp huven då. För huvlåsen var väl inte de allra bästa. Och det var väl mest kortnosarna då som hade det där problemet. Men även de här då när de öppnas ju inte åt det hållet. Utan de åker ju upp och så ligger de där och skumpar då. Rätt vad det är så kan ju huven bara trilla av. Och det är inte så kul att komma i mål på en sträcka utan motorhuv. För ofta blir det kanske att då får du inte köra vidare. Så att därför har man den här extra säkerheten. Och på den här just 65-erna har massa konstiga grejer. Det är första långnosen då. Det är så man hade en liten snabböppning här. Jag har ingen vajer inne eller något sånt. Utan då kan man öppna den här bara snabbt. Så. Och sen får man ta bort remmen här. Sen får man dra upp den lite. Då finns det ytterligare en spärr här. Jag måste smörja lite tror jag. Och sen sticker man in fingrarna här. Och då finns det en spärr här också. Så den här har 4 olika lås. Det är rätt stöldsäkert på att säga. Det är inbrottssäkert. Ja, det är det ju inte genom att du kan öppna allting utifrån. Ja, men för den som ska få upp den sen. Ja, jo, det är ju taskigt om du börjar brinna i motorrummet. Då måste du ju snabbt så att säga få upp allting. Ja. Så det är den lilla... Det är den här. Det hade de bara 65. Sen blev det krångligare då. Liksom, tyckte de väl med alla de här låsen då. Inte alla, men det var ju 2 då. Det här är ju den vanliga så att säga. Den satt ju på V4 i alla år sedan. Och vad är det för motor i den här? Ja, det är, normalt så är den ju på 850 kubik och den här är på 900. Och sen är det ju trimmat både här och var i alla kanaler och avgassystem och det är allt. Det är speciell kona i framdämpen och det är det man ska ha. Och så 2 tum rör då, så den andas lite bättre. Vad skiljer en Saab Sport mot en vanlig Saab motormässigt? Ja, den här har ju trippelförgasare och en vanlig då fram till 65 hade en enkelförgasare. Sen satte man ju en trippelförgasare som inte var riktigt lik i alla fall då på 66orna då. För att få lite mer effekt. Det var ju sista rycket liksom innan V4 kom då. Och den är ju på 55 hästar original den här. Ja, sporten ja. Ja, sporten så var det ju 42 ungefär på den andra då. Så att det var ju lite så här förgaseri och toppen och det som skilde lite grann. Men den här är bromsad till 43 kilowatt på hjulen då. Och vad kan det vara? 60 hästar kanske eller något sånt. Så det är ganska bra. Är det bara sporten som har egen olja eller? Det var ju den nyheten som kom då 62 då med kortnossporten. Att det var separatsmord. Du behöver inte stå och dratta med olja i tanken. Det var ju många som kanske var lite finklädda och åkte Saab-sport. Ska de stå då och tanka då och hälla olja på finbrallorna? Det var inte så kul. Så då tyckte de väl det också att man gjorde speciella kanaler i motorn då. Som en speciell pump pumpar in den här oljan i. Och den här rymmer 3 liter och det ska ju räcka ett tag då. Men det fick de ju kritik för att det var så dumt. Det gick åt fortare än liksom om han fyller på här då. Fick de ju slabba i alla fall liksom. Men jag tycker det har funkat bra i alla fall. Ja, det här är en speciell luftburk då. Till de här, det sitter en trippelförgasare under här. Och det är den som formligen bara väller in bensin i motorn då. Normalt så har man en vanlig rund luftburk här då. Men det här ljudet i det här, det går inte av för hacker. Kanske, du vet om du har kört moppe utan luftrenare till exempel. Jajamän. Ja, och då är det där ljudet va? Och det blir 6 gånger det här liksom. Man behöver inte någon varvräknare för man hör ju hur mycket det varvar. Varför är det 4 lyktor på den här? Ja, många har ju extra ljusen på stötfångaren. Det hade ju nästan allihop. Men när Saab skulle köra sina rally med Erik Karlsson och kompani nere i Safari-rallyt då körde de på något djur eller något sånt där. Då rök ju extra ljusen det första de gjorde eller de körde ut i skogen lite eller så. Då kom de väl på det att men vi sätter dit dem lite innanför. Eller tillsammans med de andra lyserna. Och jag har ju Bosch-knick, 150 heter de då. Det skulle väl egentligen vara Hella-lampor eller något sånt. Men det är svårt att få tag i så jag tog vad jag hade på hyllan och satte dit. Ja, den är ju förstärkt lite här och var. Sen är det väl någon som har svetsat lite klantigt här kanske och så. Det var innan min tid. Nej, så här finns ju massor att göra. Men jag tycker det är kul att ha den så här lite grann i bruksskick. För då behöver man inte vara jätterädd om den heller. Sen kan man ta ut den på någon Saab-träff och gasa på lite grann. Vad är det mer som avslöjar att det är en Saab Sport? Det är inte så mycket egentligen, mer än lite utseendemässigt. Då är det ju de här ränderna på sidan, kromränderna. Och de hängde ju med redan innan den här modellen kom så hette den ju Saab Gran Turismo 750.
Och då skulle det verkligen kreti och pleti se liksom, att titta grannen här, han har en GT då eller en Sport, och det var just ränderna där på sidan. Och så har de öppningsbara sidor ute bak. Och sen de här små emblemen det står Saab Sport på lite här och där. Det här har man ju suttit några gånger. Mattan har jag bara lagt in här. Den har jag inte liksom när vi är ute och kör på riktigt. För att det här är ju till en V4 och då har man en luftkanal här. Så det här har jag bara lagt in som skydd för den här gummimattan under som är ganska fräsch. Det ser inte så snyggt ut men det funkar. Ja, det här är ju gamla sådana här Recaro-varianter då. Och man hade ju inte ens sådana här när man åkte på 60-talet. Du satt ju i en skålad glasfiberstol kan man enkelt kalla det. Inte särskilt bekväm. Men det här var några vi hade på lager då så att de tryckte vi här. Den här är gjord så att kartläsaren sitter väldigt lågt. Just för tyngdpunkten ska ner. Så att när jag åkte hade jag en kille som, han var väl 1,65. Så han såg ju nästan aldrig ut. Så jag fick ta bort torkan där. För då kunde han se precis över. Och det är ju hjälp med kartläsaren då som kan se lite längre bort än vad man själv tittar på när man kör. Ungefär hur vägen går. Du var väldigt rolig handbroms på den. Det ser ut som att det är en driftingmaskin här. Som ja, många då som kör rally, de kan ju det här med vänsterbroms. Och det är en speciell teknik. Det är då att tvåtaktarna speciellt måste du hålla varv på hela tiden när du kör. Det går inte att dutta liksom på gasen eller hålla på och tro att den kommer med full effekt med en gång. Utan då har man gasen i botten. Och då sitter du liksom så och så bromsar du samtidigt och då får du ut bakänden. Och så håller du precis fullt liksom med gasen. Och krisar det då så kan man ta handbromsen då. Och den här är ju gjord så att den stannar där. Och normala, den ligger nästan nere på golvet. Och sen kan man sätta i en skruv här. Och då har du hela tiden, då går den inte att låsa. Så då slipper du sitta med tummen så här, då håller du bara så. Nu är den ju så att, som en vanlig då. Men sätter du in en skruv där, då kan du bara rycka i den här utan att den låser. Här är ju originalbrädan som fanns förut då. Nu har jag ju satt igen handskfacket här, för det behöver man ju inte ha in här. Och det här är ju lite hemmasnickeri då. Alltså även originalarna, här är ju en original då. Och sen är det då lite extra. Jag har ju startknapp här. För att det är ju jobbigt om du bromsar stopp eller så. Och sen hålla på och trixa med nyckeln då. För tändningen är ju ofta på då. Men då är det bara att trycka på den där så går den ju igång förhoppningsvis då. Och sen är det ju då för extra ljusen här. Och här är soppapumpen då. Och sen är det ju bara, ja, det är fläkt och det är tjåk och det är instrumentbelysning och backljus. För det är inte så mycket mer liksom. Här är ju svårt att få tag i med tvåtakts sporträknaren så att säga. Men hastighetsmätarna är ju samma. Det satt ju i sonetten också. V4-orna då. Så att hastighetsmätarna är ju lättare att få tag i. Tycker jag i alla fall. Klockan var lite speciell på de här. Den har sekundvisare, det hade inte de andra. Sen där har jag nog sagt upp sig. Så att den är lite speciell för det. För det är ju inte så krångligt. Det är ungefär som att den ligger här nere. Du har 1:an, 2:an, 3:an, 4:an. Det är bara att den sitter där. Det som är lite då, det är ju backen. Då drar man ut spaken och så ner mot sig själv. Jag tror de flesta skulle vilja höra det är hur den låter den här. Går den att starta? Ja, annars får vi väl putta igång den. Ja, nej, men den ska nog gå igång. Ska jag pröva? Ja, prova du. Nu sitter ju grannarna och käkar middag, men de är vana här. Soppapump. Start. Den går rätt snällt, men man kan pressa den ganska bra och så går den ner rätt snällt på tomgång så här. Nu är den ju inte varm alls, så därför får man ju hålla på lite så här. Ja. Mig personligen är det här bästa motorljudet ever. Det är så, ja, jag tycker det. Ja, vad kul. Nej, men det ska du höra när den går riktigt rent. Nu gick den lite fett i början för jag tjåkade lite innan här. Men när den sjunger ut riktigt alltså, då kan du varva uppåt 7 utan några större problem. Men det ger ingen effekt det där sista. Utan då har du ofta en växel till om man inte gasar allt man orkar på 4:an då. Men den är rätt så stark också, så att
Vi har ju en tunnel här borta i Stuvsta där jag bor. Och där är det rätt kul att gasa på lite då. Då väcker man hela Stuvsta. Och sen var jag lomhörd själv då en vecka efter, va? Men det kan det vara värt. Så har jag med tredje cylindern också här. Bara på 2 än så länge. Vilket fantastiskt ljud. Ja, ändå går den bara på 2 burkar. Lite tur så kommer den. 2 av 3. Smäll igång här nu då. Ja, jag är på gång. Bra, fast det bara är 2 burkar. Ska jag se om jag får liv i den där tredje här. Ja, det är bra bromsar, hör du? Nej, de är dåliga på det. Nej, jag bara skojar. Det är faktiskt skivbromsar fram, det glömde jag säga, att det skiljer mot standard. Det är lite rök bakom. Ja. Hör du något eller? Ja, det är knappt. Ja. Ja, man brukar bli lite halvdöv efter det här. Ja, men det var ju bra att jag gick igång på tredje där, för det är en viss skillnad än att åka på 2. Allting vibrerar ju hela Stuvsta när man gasar sådär. Det är fantastiskt, vilken bil. Ja, lite roligt. Ja, älskar lukten, älskar ljudet. Men du var inte rädd då? Nej. Och jag sitter ju fast, hörru. Jag sitter fast ordentligt här. Du kan väl sitta kvar där och så. Så nu kommer jag inte ut. Nej, då ska vi köra in den här då. Yes. Men då får vi tacka för idag då. Ja, tusen tack. Ja, tack själv. Det var bara roligt att vara med. Då säger vi så. Vi kanske ses någon mer gång. Ja, det lär vi göra. Ja, okej. Hej på er allihop.